Dags att prata om Dating Mission, det uppdrag som vi har varje vecka. Där, ja, som går ut på att vi uppmanar människor i vår produktion att göra lite pinsamma saker. Idag bad vi vår ljudtekniker Gurra att utan att Agneta Sjödin visste om det egentligen gå fram då och begära en date. Så här såg det ut. New Axe Twist. The fragrance that changes. Typ alltid varit med nivå också. Jaha. Kommer hon nu vara med i Fångarna på fort? Tyckte jag var häftigt. Fick någon sån här töntig grej att jag inte vågar säga till. Om det hade kommit till naturligt så hade jag inte blivit. Jag måste hem efter programmet. Men det gjorde inte. Jag vågade inte. Tyvärr. Så jag satt så här och liksom, du vet, spände som man gör på bil. Men tack för frågan. Så då. Någon annan dag? Ja, men det är faktiskt jag. Jag är ju ganska så. Ja, det är det. Ja, men du, då får vi ses här. Och så hela salongen. Tack. Och gud, du är så snäll. Jag liksom så här, pustar vi snäll kille. Gud! Ja, men var det en timme att det var jobbigt? Var det det? Nej, Gustav, han var ju så himla gullig, Gustav. Ja. Så här, ja, men det var som att du höll dörrarna öppna lite grann. Ja, man vet ju aldrig. Nej. Man måste ha lite... Men nu är Agneta upptagen, har pojkvän. Vi är glada för din skull. Så det blev inget med dejten. Mera dating mission nästa vecka. New Axe Twist. The fragrance that changes.